Karvinen. Karvinen tar sig ganska enkelt in i svensk zon. Nieminen lämnar över mot Hirikoski. Hirikoski testar skott. Gran räddar. Släpper i tur på han i pucken. Där är finländska ego. Där har vi 1-0. Finland gör 1-0. Det är spelare nummer 33, Michel Karvinen, som ser att Gran är ur position och väljer då att självklart att lägga den pucken i målet. Spelet för Finland lämnar över den till Karvinen som ska vara vidare sedan. Nieminen in till Lindstedt. Lindstedt som inte får iväg någon skott. Karvinen får en chans. Gran styr undan och där har vi 2-0 också. Sara Gran som överraskas av ett skott. Nummer 1 överläge återigen alltså. Finland gör 2-0. Det kostar att ta utvisningar emot detta finska lag. Savolainen tar över, tar lite fart. Testar skott också. Gran har inte det skottet. Gran har inte det skottet. Det blir 3-0 till Finland. 3-0 till Finland. Sara Gran som tror att hon har den pucken, men den studsar alltså över henne. Ronja Savolainen är det som gör 3-0. Rantala. Två spelare som kolliderar. Det är Fanny Rask och Tapani. Båda två reser sig upp. Tapani med pucken här. Långpassning mot Nieminen. Lämnar över den mot Karvinen. Karvinen som kommer in och gör mål. Det är 4-0 för Finland. 4-0 för Finland och det är ett väldigt, väldigt vackert hockeymål. Michel Karvinen, tvåmålsskytt alltså.